Oh, yes. Är det svårt? Det är ju bara och man måste ju, det är bara ratten jag har nu att hålla balansen med. Det är det, va? Ja, det är det. Är det svårt med hastighet? Alltså beroende på hur fort du kör, eller? Det är oberoende av hastigheten. Det är svårt i alla fall. Ja, jag kan sakta ner som du märker och jag kan dra på lite grann här. Nu ökar jag farten lite grann. Och så kan jag sakta ner igen. Så det har inget med farten att göra, utan det är bara balansen med. Men du måste ha så här väldigt högt upp alltså. Annars så tippar den om du inte står så här väldigt. Va? Ja. Vad som kan vara känsligt nu då, det är ju om det kommer stark vind eller något och trycker på i botten på bilen eller något liknande. Ja, herregud. Har du vält? Det måste du ha gjort när du har lärt dig det här. Inte med någon sån här nyare bil, då blir de arga på Saab, så jag försöker att passa mig. Du ser ju ingenting av vägbanan. Jo, ja, strax framför mig. Ja, men när du svänger så kan det ju vara helt skymt. Jo, men det är alltid som allt annat här i livet. Man får gissa ibland. Men hur ska du kunna få ner den på marken igen då? Ja, det är lättare faktiskt. Det är ju alltid så när man är uppe någonstans. Ner kommer man alltid. Det gäller att komma ner på hjulen här nu. Men det gäller att göra lite mjukt då så du inte slår dig här. Ja. Okej. Okej. Tack ska du ha. Men det är väldigt, väldigt nära. Men du ser ju inte ens konerna. Nej, man får faktiskt försöka inbilla sig vad de är. Nu kommer det en annan version här, zigzag. Ganska nere. Det var det, va? Ja, men det ska det vara. Men inte emot. Ja, inte emot, men vad händer om du krockar då? Ja, då slår du i ganska ordentligt naturligtvis. Är det farligt? Nu ska vi försöka göra ett möte här.